försöka använda mina 10 minuter på ett optimalt sätt. Och konstatera det att vi har redan förstått av vad Marcus sa, att vad vi gör här har ingen effekt på utsläppen och temperaturutvecklingen. Den är försumbar. Det betyder ju inte att vi ska avhålla oss från att göra saker och ting, utan möjligtvis att vi måste arbeta tillsammans med andra, det vill säga vi kan inte vända världen ryggen i den här frågan. När vi talar om vi så måste vi hela tiden tänka på vilka vi är. Det frågan om, är det vi svenskar eller är det vi i regeringskansliet eller är det vi i EU eller är det vi i världen? Allt vi gör i klimatfrågan angår alla människor och allt som vi undlåter att göra får alla människor lida för. Så det är det absolut det mest fundamentala med den här frågan. Som är värt att säga. Sen vill jag passa på att säga innan jag glömmer det att vad jag säger nu representerar inte nödvändigtvis regeringens ståndpunkt. Man kan påminna om vad regeringen föreställer sig mellanåt i alla fall. Och för att belägga det eller göra det här anförandet lite intressantare så tänkte jag direkt gå över på vad miljöministern sa för en vecka sedan på miljöministermötet i Bryssel om paketet och i synnerhet om paketets klimatdelar. Han sa det att paketet är bra generellt sett och han var ense med i stort sett alla de 27 miljöministerna på denna punkten. Olika nyanser sa att det var bra. Sen så sa han det att det var viktigt att göra färdigt det här snarast till 2009 när Köpenhamnskonferensen äger rum. Det är bra att ha en klar och entydig europeisk ståndpunkt att visa upp inför resten av världen i klimatförhandlingarna. Det är naturligtvis inte tekniskt nödvändigt eftersom statscheferna redan har beställt och bestämt vad skåpet ska stå i Europa. Det vill säga att vi ska ha 20% minskning om vi inte har andra länder med oss och 30% om vi har andra länder med oss. Och där så sa då miljöministern att det var viktigt att poängtera 30% ansatsen, det vill säga att det behövs mer analys där. Sen så sa han det om den handlande sektorn att det är bra att vi får harmoniserade regler för den handlande sektorn, ni vet vad det är. Energiintensiv industri och elproduktion. Det är bra med att auktionera ut utsläppsrätterna i högre grad än tidigare istället för att dela ut dem gratis. Man får göra undantag för den industri som är utsatt från konkurrens från företag i länder utan restriktioner. Men för övrigt är det bra med auktionering. Sen så sa han att det var bra att den handlande sektorns beting bestäms på europeisk nivå till minus 21% för hela EU. Det blir som en egen medlemsstat och de nationella regeringarna och politikerna kommer inte att ha med denna utveckling att göra sedan de väl en gång har bestämt hur avvecklingen ska se ut, alltså fossilavvecklingen, de här minus 21%. Detta om den handlande sektorn som vi då i Sverige vill ska vidgas också till att omfatta så småningom också transportsektorn i bästa fall. I alla fall att detta bör undersökas. Den icke-handlande sektorn, det är resten av ekonomin, det är jordbruk, resten av industrin och bostäder och lokaler. Där har vi, som ni redan har hört, fått förelagt från kommissionen ett bud på minus 17% räknat från 2005. Om man räknar om det från 1990 som vi föredrar som basår så blir det mer. Då blir det, om jag minns rätt, 22 eller 23%, och nej, det blir mer ändå. Ja, det blir mycket. I alla fall, så vi ska inte prata för mycket procentsatser här. Så kan man konstatera att vi tycker att det här sättet att fördela ansvar efter bärkraft eller betalningsförmåga är i princip okej. Men miljöministern tycker också att eftersom Sverige tar en så stor del av kostnaden och våra kostnader i paketet som helhet är dubbelt så höga per person räknat som för hela unionen,
så vill vi också ha flexibilitet i den icke-handlande sektorn. Det borde finnas en möjlighet att handla också i den icke-handlande sektorn. Det vill säga att förvärva utsläppsutrymme från andra medlemsländer. Det är någonting som saknas i paketet nu, och det är alltså någonting som Sverige tycker man borde komplettera paketet med. Och det är inte särskilt konstigt egentligen. Sen tyckte också miljöministern att de så kallade flexibla mekanismerna, det vill säga Clean Development Mechanism och Joint Implementation, borde ha en större plats både i den handlande och den icke-handlande sektorn. Så nu har jag talat i 6 minuter om vad miljöministern tyckte. Kanske dags för att säga någonting om vad jag tycker också. Jag tycker naturligtvis också miljöministern. Men jag skulle vilja lägga till lite grann om de här mekanismernas betydelse och som faktiskt Marcus snuddade vid. Han talade om de stora investeringarna. Att just på det här området som vi rör oss här, på energiområdet och den energiintensiva industrin eller den tunga industrin som vi brukar tala om, så har kapitalet mycket lång omloppstid. Det vill säga, det är kritiskt i investeringsögonblicket vilken teknik man väljer. Och eftersom man med dessa mekanismer kan åstadkomma en flexibilitet både i rummet geografiskt och i tiden, så kan man få en väldigt stor skillnad i totalkostnad om man utnyttjar detta till max. Det gör vi ju inte alls, men om vi går åt det hållet så ökar vi drastiskt möjligheterna att göra långtgående utsläppsreduktioner. Om vi passar på att se till att där kapitalet byts ut, exempelvis i Kina, när man investerar i ett kolkraftverk i veckan eller vad det är, om vi kan påverka det på marginalen i någon riktning, så får vi långt bättre avkastning än om vi lägger ner färska verk i Europa, om ni förstår vad jag menar. Jag kanske inte tid att utveckla det här, men eftersom det nu från klimatets synpunkt inte spelar någon roll var utsläppsminskningarna sker, men kostnaderna för att göra de här minskningarna varierar så oerhört mellan olika länder och olika tidpunkter, så har de här mekanismerna en viktig roll att spela, kanske till en avgörande roll. Sen för att komma tillbaka till Sverige, så kan vi alltså konstatera att den här synen på saker och ting har i alla fall i den regering vi har nu fått en ökad anklang, och man kan väl föreställa sig att politiken går åt det hållet. Vad som ska göras nu är dels att förhandla handelsdirektivet, förhandla direktivet om ansvarsfördelningen och om CCS på EU-planet. Och på det nationella planet ta hand om vad klimatberedningen har föreslagit, remissbehandla det och lämna en proposition till riksdagen med en ny klimatpolitik, så får man se då vad den innehåller. Och märk väl att jag talar om ansvarsfördelningen, eftersom det inte är fråga om en bördefördelning som tar hänsyn till kostnader eller potential för vad medlemsstaterna kan åstadkomma. Därför behövs alltså ytterligare flexibilitet på det området.